Hej min son Tim Jung, tror jag du heter. Jag har fått en son från Korea och jag tackar min son och hoppas du är glad även om du är ledsen nu. Men pappa tar hand om dig. Ja, hej pappa till dig och jag kommer ta hand om dig. Ja. Mitt namn är, jag ska hämta mitt namn. Jag heter Kung F-I-S-S-E. Far. Kim Fi. Ja, något sånt. Här har du nu mitt namn. På något sätt. Mitt nya namn, ja. Och det är som Kung Fise Fader. Kung Fise Fader. Eller något sånt. Ja, det är namnet i alla fall. Men här är danska flaggan i alla fall. Ja, men jag hälsar till Danmark. Hoppas ni mår bra. Hoppas ni mår bra i frihetens tecken i Danmark. Ni snälla dansker som är snälla som tycker om mig. Vi säger så. Hej då! Ja, det är Kung Fise Fader som är jag. Jag är dansk och jag tycker om att vara där. Nya dansk medborgare och samt koreansk. Jag skulle säga dig också att jag hälsar till min son. Jag hälsar till min kära son och hoppas att min son kommer snart hem. Och jag älskar dig min son och jag hoppas du är snart tillbaka. Jag hälsar till min far Kim Jung. Hoppas du mår bra. Hoppas alla koreanska vackra flickor mår bra. Och alla kota tjejer mår bra i Korea. Och hoppas alla andra länder också mår bra. Finland mår bra. Danmark mår bra och alla andra. Men vi säger så. Vi jobbar för friheten och för demokrati. Och för friheten i världen. Vi jobbar för detta. Och vi jobbar för sexet, vi jobbar för vänskapet och kärlekens tecken. Vi säger så, och jag hälsar till alla mina vänner, till mina fruar, till mina familjer och till mina flickvänner. Jag hälsar till hela världen att vi har frihet och så vidare. Jag hoppas vi kan ha det, men det är svårt när orättvisor finns. När det finns orättvisor så är det väldigt svårt. Men jag kommer att fortsätta jobba för rättvisa och demokrati. Oavsett om det finns rättvisa eller inte. Så kommer jag fortsätta. Kampen kommer aldrig ta slut. Kampen kommer aldrig ta slut. Vi kommer att kämpa ända tills vi får den rättvisa som vi tjänar. Vi koreaner kommer att göra detta. Och vi danskar kommer också göra det som står på den goda sidan. Inte på den onda sidan. Vi kommer aldrig att ge oss. Vi som jobbar för demokrati och frihet. Och vi som vill ha det goda. Vi kommer aldrig att ge oss. Men vi säger så. Kim Jong, hör av dig om du har möjlighet. På mail på något sätt. Och så jag vet hur du mår. Kim Jong, min far. Men vi säger så. Detta är Herku. Nej, det är inte Herku alls. Det är kungen från Danmark. Men, och jag är dansk medborgare nu så ni vet om detta. Och även koreansk. Men vi säger så, Korea i Trelleborg tackar för detta. Och jobbar för demokrati och frihet. Och vi har livvaktsrundorna i Trelleborg så ni vet om detta. Men vi säger